Kan vi få en tumme upp för den här? Kan vi satsa på 1000 tummar här på kanalen idag? Oh! Vi fick en shiny mute, gott folk! Oh! Gott om folk, kommer höra mig, ser ni mig? Vet ni att jag finns? Hej gott folk, välkomna ska ni vara till Pokémon Go Raid Hour. Det innebär att den här videon är helt dedikerad till Darkrai. Det är så den mythical Pokémonen heter. Darkrai Raiding. Den här videon är helt dedikerad till Darkrai Raiding. Och nu gott folk, som ni ser här nu, så var detta en 2091 eller någonting. Vilket innebär att vi kommer inte försöka alldeles för hårt för att få dem. Nu fick vi den på första hållen. Vi har 500 Golden Raspberries här. Det jag menar är att vi kommer inte försöka för hårt på att få den. Vi kommer bara kasta iväg bollarna. Så vi kommer inte sitta här som vi brukar göra och vänta på att de ska göra sin attack och sådana saker. För det har vi inte tid med idag. För idag gott om folk är det ju raid hour. Och nej, nu klickar vi ett ägg mitt i raid houren. Raid hour, för er som inte vet om det, innebär att på onsdagar klockan 6. Jag vet, oh jäklar vad bra den där var, den sparar vi på. Som oftast är det i alla fall på onsdagar klockan 6. Jag vet inte hur länge det varit så, men nu på den sista tiden som jag har spelat, typ de sista månaderna, så har det varit så. Det har säkert varit så längre tid. Så är det klockan 6 på eftermiddagen i en hel timme, så kläcks alla ägg i stan, eller ja, alla raids, och blir femstjärniga raids. Och i och med att vi har så många vänner på vårt konto, så får vi också sjukt mycket invites nu när det är raid hour. Så det vi kommer göra idag åt folk är att den här videon kommer vara helt dedikerad till raids och uppenbarligen ägg av någon anledning. Hej Cubone, blev du bra? Det blev du okej. Okay. Ja. Så där ser ni gott folk, här ser det ut, här kommer en raid. Jag har redan gjort två stycken raids. Jag har faktiskt fått båda stycken, vi kan kolla på dem sen. Så jag har fått två Darkrais av två möjliga, kan man säga. För det är exakt så det är, vi har fått två Darkrais av två möjliga. Det som är roligt när det är raid hour också, förutom att man får så sjukt mycket invites, är att det oftast är jättemycket folk i raidsen. Så när man kommer in, när man får en invite, så är det också så här 7, 8, 9, 10. Det var, i den första inviten så var det 13, 12 pers var inne i raiden. Så det, bossarna går ner extremt snabbt. Och det är bra, för jag tänker så här, att om vi kan få ner bossarna snabbt och bara veva iväg bollarna, så länge det inte är en shiny, för då drar vi den med pineapple, eller om det är en riktigt, riktigt bra CP på någon av dem, då försöker vi fånga den legit, att vi väntar och ser till att vi fångar den på ett bra sätt liksom. Men om det är bara halvdana Darkrais, så kommer vi bara kasta iväg bollarna så fort som möjligt, naturligtvis att försöka få den. Absolut med Golden Ras, men vi kommer inte sitta och vänta så som vi brukar göra. För vi vill potentiellt sett få så många Darkrais som vi kan under den här timmen. Därav Raid Hour. Pratar jag för mycket gott folk? Är det okej om jag pratar så mycket? Jag har mycket att säga. Men så är det, så ser det ut gott folk. Så vi kommer sitta här i bilen i stan och raida Darkrais i en timme nu. Och hoppas att vi får en shiny på det här kontot, för det har vi inte. Eller en riktigt, riktigt bra, en riktigt, riktigt bra IV-level. Vi har en 96%, men vi skulle vilja ha en 100% såklart. Nu ser ju ni den här videon inte på en onsdag naturligtvis. Jag lägger upp den här kanske på en, den här videon kanske jag lägger upp på en fredag åt folk. Så att ni inte undrar varför det inte är någon raid hour nu när ni ser videon. Den var i onsdags. 211 sekunder kvar. Som ni ser här nu så lägger jag på Golden Raspberries. Och så skickar jag iväg bollarna bara. Och där missar vi en boll bara för att vi skickar iväg den. Det gör ingenting åt folk. Det här är förmodligen ingen keeper för oss ändå. Så anledningen till att jag lägger på Golden Ras och bara skickar iväg bollarna är för det första så vill jag naturligtvis ha den, för det är ju 6 stycken godisar, eller 8 ifall vi transferar den nu då. Men vi vill också komma ut så snabbt. Nu kastar jag. Men vi vill också komma ut ifrån den här raiden så snabbt som möjligt, så att vi kan komma in i en ny raid så snabbt som möjligt. Ja, där fick vi den. Nice! Den här lär var 3-stjärnig. Men vi kommer inte behålla den.
För att den är inte så pass bra i... Nej, den är inte så pass bra att vi kommer behålla den. Men vi it's a keeper för tillfället, så gott folk. Så kan vi ta bort den sen. 20 000 XP. Nu vet ju jag. Jag hoppas att det är okej för många utav er att jag lägger upp såna här lite random videos. Kom igen då. 2077. Du var rätt dålig alltså. Gott om folk om. Så jag hoppas ju verkligen då att även om ni har sett Dark Ray Raids på den här kanalen förut, så hoppas jag att det är okej att jag lägger ut flera videos om det. För att det är ju det här jag gör nu. Så länge Dark Ray finns så är det ju sånt här jag gör liksom. I normala fall så brukar jag köra så här riktiga YOLO-bollar, att jag lägger på en pineapple och försöker få så att det blir 12 godisar. Men jag tänker att nu när vi ändå ska slänga iväg bollarna så här snabbt, så försöker jag ändå att jag får träffar med bollarna så att jag potentiellt kan få Pokémonen. Och att jag får några godisar är bättre än att jag inte får några godisar alls liksom. Vi har 500 Golden Rares kvar att leka med. Gud vad du laggar och har dig nu i telefon. Varför har Pokémon-appen blivit så dålig när det kommer till raiding? God damn it. Kom igen nu. Nej. Nej men gud, nu fastnar den igen. Åh, du kommer få den. Det lönar sig att bli lite arg ibland. För då skrämmer man Pokémon liksom. Så de hoppar ner i bollen när jag säger det. Nu är det ju väldigt många av er som har sagt detta. Men om man kastar sista bollen och den snurrar en gång, då är det garanti att man får den. Nu ska vi se här. Här har vi fått en till replay. Jag ska ta den. Jag ska bara köpa lite mera. Och här är en bonus. Är det en bonusrackare? Wow, den får vi kolla in en annan dag. Nu ska vi köpa lite mera raid passes här. Så. Och klockan är 20:30. Det innebär att i teorin så borde vi hinna med minst 4 stycken till, eller hur? Jag tror jag får starta om inspelningen lite då och då. För att telefonen blir så sjukt varm av att både spela in och spela samtidigt. Så det är helt galet. Den här lampan dock, den är riktigt stark. Folk som kommer utanför och tittar in undrar varför jag sitter och drar en ficklampa i mitt eget öga. Den var inte så lika snabb att få ner som den första vi fick ner. Den fick vi ner på en hälften utav den här tiden. 2072 tror jag den här hamnade på. 2072. Det innebär att den blir inte jättebra IV-levelmässigt sett. Men det kan finnas 12 stycken rare candies. Det kan ju faktiskt vara så att vi får en shiny gott om folk om. Och det blir i sådana fall den första shiny på det här kontot. Oh! Oh my god, pineapple på, garanterat kast, gott folk, kan vi få en tumme upp för den rackaren, kan vi få en tumme upp för den rackaren, vi satsar på 1000 tummar här på kanalen idag. Det här är vår första shiny Darkrai på det här kontot. Vi har ju ett annat konto som jag kör sekundärt, där har vi en shiny, men det här är den första shinyn. Ska vi se om den här blev inte ens 3-stjärna va? Nej, 2-stjärnig. Vad synd att den bara blev så dålig. Men det var en shiny ändå. Och det, gott folk, är väldigt, väldigt tacksamt. Inte bara för att det är roligt med en shiny. Men också för att det är en garanterad fångst. Så det innebär att jag kan lägga pineapple på den. Få dubbelt så många godisar. Och vi kommer snabbt vidare till nästa raid. Nu ringer klockan här. Ja, vad roligt att vi fick en shiny på den här. Tänk nu inte på frisyren för det är ingen hårdag idag. Om vi hade fått en superbra IV-level och en shiny, det hade varit drömmen på det här kontot. Och jag är så hungrig och jag är så törstig. Jag skulle sitta gott med en stor fet pizza nu. Men nej, det blir ingenting med det. Den här Darkrayen gick ner mycket snabbare, eller mycket. 20 sekunder snabbare. Ska vi se vad den här blir för IV-level då. 21-36-100. Den här blev 21-86. Okej. Okay. Excellent throw. Nej, och så träffar jag ovanför huvudet. Vad gör du med min boll? Nej. Som sagt, vill ni ha lite mer såna här random videos där vi bara spelar Pokémon, raidar lite grann, fångar lite Pokémon, skriv då en liten kommentar gott folk så att jag ser vad ni vill. Det är väldigt uppskattat. Kommer det här bli den första som sticker idag? Yes! 6 nya godisar. Den är ju sjukt stark. Vi fick för övrigt en annan invite. Vi fick en annan invite av en annan människa precis.
Den här dock tog längst tid att få ner idag, trots att vi var 8 pers inne i den. Och gud vad liten ring jag har gjort. Det är ju knappt så att den syndes. Den hoppar ut direkt. Vi har en boll kvar, gott folk. En boll kvar. Excellent throw. Sista bollen. Snurra en gång, snurra en gång, snurra en gång. Vi fick den. Ja då! Sista bollen. Hur många gånger har vi fått de här på sista bollarna nu, gott om folk? Om det är ju helt fjantigt många gånger. Den här blir 3-stjärn i alla fall. Jajamän. Ah. Kolla här, vet du. Här har vi bara invitesen. Haglar in, gott folk. De haglar in. Ska vi se, nu är klockan 7:04. Det innebär att det här blir den sista. Om inte vi får en shiny nu så vi kan snabbfånga den rackaren riktigt, riktigt snabbt. Men det här blir, annars blir det här den sista vi får idag. På Pokémon, eller på Raid Hour. Blir shiny idag. Nej! Om inte vi vevar iväg bollarna illa kvickt här nu. 2 excellent på raken, det här liknar inte mig. Nej! Kan du inte bara stanna i bollen då? Det har varit snällt av dig. Nej! Kan du inte bara hoppa, bara inte hoppa ut nu. Stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar. Yes, yes, yes! Vi hinner kanske få en till. 2 minuter kvar, 2 minuter kvar. Ut, ut, ut! Ut! Kom igen, kom igen. Rapsy, Rapsy. Snälla säg att ni är många här i. Det spelar ingen roll, vi kommer få den ändå. Så länge vi får ner den så får vi den. 2 minuter kvar, det här är... Snälla, snälla, snälla säg att jag har battle pass. Eller raid pass. Nej, de hade maxat ut på remote players. Nej, de hade maxat ut. Nu är det ju inte så att bara för att raiden hour tar slut så innebär det ju inte att alla dark raids, eller alltså att alla dark raids försvinner. De som är kvar i raids, de är ju kvar i raids. Så man kommer ju potentiellt kunna få, man kommer ju kunna få invite efteråt också. Men oh, det här var ganska bra. Så det är liksom, om man kollar här på raids här så ser du fortfarande att det är 49 minuter kvar på en. Det är 20 sekunder, 29 sekunder och 28 sekunder på 3. Det är 42 minuter på en där. Så det finns ju fortfarande dark raids, dark race att få. Dark race, gud, det namnet är så skevt att säga. Och jag kommer alltid säga fel. Oh! Vi fick en shiny mute, gott folk. Är du en 3-stjärnig eller? Nej, det var bara 2-stjärnig. Oh my god, men det var shiny i alla fall. Och där är klockan 7. Och där försvann nästan alla dark race. Det är 2 stycken kvar. Ah, rip. Gott om folk om. Vi kommer ju ta bort en del utav de här. Vi ska se om jag har fått någon ny invite. Nej, jag antar att det är ingen som vill spela mer nu. Så vi kan lika gärna gå in här nu. Trycka på till exempel den. Och trycka på transfer. Och då får vi dubbla godisar här. Double up. Den här var riktigt, riktigt dålig. Och gud vad dålig den var. Ja, den försvinner direkt. Så, transfer. Jag brukar vilja ta och transfera de här som jag inte vill ha. Ganska så med en gång så slipper jag göra allting senare liksom. Vi har 258 Dark Ray-godisar. De ska vi lägga in i en Dark Ray en vacker dag åt folk. Men det blir i en helt annan video. 8 stycken Legendaries. En shinies. Och vi är nöjda. Hoppas ni är nöjda. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Vi satsar ju på 1000 tummar som sagt. Glöm heller inte att kommentera. Prenumerera nu så ni inte missar nästa Pokémon-video. Och om ni inte såg gårdagens video här på kanalen. När, eller går eller förgår. När vi mega-evolvade en shiny Gengar. Så får ni jättegärna kika in det. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Ha det gott nu! Hej då!